Välkomna till Fästningspodden! En jubileumspodd för att fira Karlsborgs fästning 200 år. Och det här är avsnitt 4 och jag heter Anna-Karin. Jag heter Tim. Och jag heter Frida. Och dagens avsnitt är sponsrat utav Ödegårdens entreprenad. Och de utför bland annat grävning, husdränering, snöröjning, gräs- och kantklippning, transporter och lantbruksservice. För att Ödegårdens entreprenad gör dig nöjd och glad. Tack för att ni sponsrar vår podd. Tack. Då kör vi igång med avsnitt 4 då. Eller vad säger ni? Ja, jag är så redo. Vi kör vi. Den 16 juli infann sig expeditionssekreteraren Kasper Ehrenborg från landshövdingeämbetet och lantmäteridirektören Johan Rådberg i Haragården Gräshult för att komma överens om köp av det hemman och hemmansdelar som behövdes för den nya fästningsanläggningen. Några av de som sålde var Johannes Jansson och Stina Ambjörnsdotter sålde en åttondel av Stora Mosskär för 1066 riksdaler. Erik Bengtsson i Varnäs sålde en åttondel för 888 riksdaler. Hovrättskommissarie Erik Rosell sålde en fjärdedel av Överbacken i Gräshult för 2333 riksdaler. Den totala köpesumman blev 9611 riksdaler, 5 skilling och 4 runstycken. Men köpet slutade inte där. Den 30 juli skrevs ett kontrakt mellan Kronan och Svanviks hemmansägare rörande inköp av den så kallade Sörskogen. Det gällde 570 tunnland med tillhörande skogsmark, vilket motsvarade en femtedel av Svanviks ägor. Kronan prutade och den nedsatta köpeskillingen blev 5000 riksdaler banco. Anders Johan Johansson Färm kliar sig i sitt ovårdade skägg när han i bakgrunden ser hur bonde efter bonde säljer delar av sina gårdar. De bönder som han tidigare i sitt skvallertåg haft gemensamt raseri mot Kronan. Kronan som inte ens betalar vad marken är värd. Kurir Färm kan inte förstå vad som har gått fel. Varför säljer de sin mark för ingenting? Han tittar försiktigt upp på hovrättskommissarie Erik Rosell. Han tänker tillbaka på deras tidigare samtal och hur starkt Erik hade reagerat på hans information. Han tänkte minsann inte sälja Överbacken och speciellt inte till skambud. Nu sitter han här och gör det ändå. Han säljer dessutom störst del av alla. Har folk ingen ryggrad? Nu har frågan kommit till herr och fru Sten som har suttit tysta under hela mötet. Storbonde Magnus Sten, hur många andelar mark säljer du? Magnus Sten tittar lite oroligt på sin fru som nickar medgivande. Jag förbehåller mig rätten att värdera mina marker innan eventuell försäljning kan äga rum. Tystnaden tar över rummet och allas blickar vänds mot herr och fru Sten. Sina Ambjörnsdotter sitter iklädd en av hennes fina söndagsklänningar på en pall bredvid kaminen. Det sprakar från elden, stearinljusen flammar på borden och någon harklar sig i andra änden av rummet. Mötesmedlemmarna sitter som på nålar på sina stolar och inväntar med spänning Ehrenborgs svar. Tystnaden sprids av en hög, allvarlig röst. Vad är det ni påstår? Att Kronan ej skulle betala det er mark är värd? Vilka dumheter. Vart kommer detta ifrån? Anders fryser till. Vad ska hans hyresvärd säga nu? Det är ju han som genom att bryta mot lagen fått till sig denna informationen och sedan fört den vidare till hans hyresvärd Magnus. Magnus svarar. Det finns inget att diskutera. Jag vill bara vara säker på att allt går rätt till. Anders andas ut och känner lättnaden. Ljudet av en stol som dras ut bryter tystnaden som återigen uppstått. Erik Rosell reser sig upp. Jag har en sak att delge, om herr Ehrenborg tillåter. Ja visst, vad gäller saken? Det har kommit till min kännedom att en kurir anställd av staten vid namn Anders Johan Johansson Färm har begått ett allvarligt brott mot Kronan. Denna kurir har öppnat förseglingen på brev skickade mellan major Per Södermark och Frank Sparre. Han har sedan fört den informationen som kommit honom till känna vidare till samtliga boende i Gräshultsby. Därav Magnus Stens frågande inställning till värdering. Anders Johan Johansson Färm stelnar till och känner hur paniken sprider sig i kroppen. Han vill fly, men fötterna är tunga som bly och Färm kan inte flytta dem. Minnena från stubben i skogen passerar förbi.
Allt snurrar och till slut blir det bara svart. Han faller ner till golvet med en duns. Mm. Med ett duns. Undrar vad som händer när kuriren vaknar här då? Ja, det kan man verkligen undra. Mm, det blir spännande det här. Ja, mycket spännande. Ja. Ska vi börja med en tittarfråga, Frida? Ska vi köra på en gång? Ja, jag tycker det. Ja, okej. Okay. Eller en lyssnarfråga kan du säga. Lyssnarfråga, ja. vi har faktiskt fått in en lyssnarfråga idag igen. Mm. Eller till den här podden. Det är kul. Från Peter Laurén. Och han undrar, är fästningen fortfarande aktuell? Är fästningen fortfarande ett aktuellt centralförsvar? Nej, sedan 1928 så är fästningen en utbildnings- och förrådsplats. Mm. Så att det, om det skulle bli krig idag så skulle inte fästningen användas? Det kanske den skulle göra i viss mån. Mm. Men inte liksom... Inte som den skulle, inte som den var tänkt för. Inte som var tänkt på 1800-talet, nej. Ja. Nej, då vet du det. Då har du det, Peter. Och har du en fråga så kan man mejla den till oss på info@karlsborg.se. Då kör vi det. Ja. För jag har en fråga. Mm. Till mig antar jag. Ja, till dig. Ja. Jag tror inte Frida kan svara det, inte jag heller. Ja, det och det handlar om, då pratar jag om det här med att det är värt olika, alltså riksdaler och bank och allt vad det heter. Och vad är de pengarna värda idag? Eller hur mycket pengar köpte staten mark för? Ja, det här är ju omöjligt att säga. För vi har bytt valutor några gånger sedan dess. Ja. Så jag vågar mig inte på någon gissning. Någon faktiskt. Exakt summa? Liksom. Nej, det är omöjligt att säga. Mm. Men det här skilling och runsten, alltså ungefär vad är det jämfört med riksdaler om man säger så? Mm, ja, runstycken. Runstycken, ja, runstycken. Runstenar är något annat. Ja, medeltiden. Det är väldigt, väldigt jobbigt att ha med sig en runsten. Ja, det har du rätt i. Ja. Ja, men... Nej, en riksdaler är värd 48 skilling och varje skilling är värd 12 runstycken. Okej, ja. Så runstyckena det är det minsta liksom. Det är som ören. Ja. Ja, precis. Ja, det kan man säga. Ja. Det kan man säga. Ja. Okej. Precis, och vi hade ju det här systemet med riksdaler fram till faktiskt 1873. Mm-hmm. För det var då vi fick kronor och ören som vi har idag. Aha, för det var det som var min nästa fråga här. Ja, men då svarade jag. Kom svenska kronan. Ja, men då var det. Ja. Ja. Mm. Vad bra där till. Vad sa du? 1840? 1873. 73. Ja. Mm. 1873. Jag undrar också, vad är ett tunnland? Ja, ett tunnland är ju då ett ytmått. Det motsvarar, man pratar ju helst idag om hektar. Mm. Och ett tunnland är ett halvt hektar ungefär, knappt ett halvt hektar. Och hur mycket är ett hektar? Ett hektar är då 10 000 kvadratmeter. Oj. Så 5 000 kvadratmeter ungefär är ett tunnland. Ja, just det. Hälften av. Ja, precis. Smart. Det är knappt 5 000. Knappt 5 000. Ja, precis. Mm. Och det är tunna, det är ganska roligt i och för sig för vad det måttet kommer ifrån. Mm. Det är alltså den mängden utsäde det gick åt. Alltså som man fick ut av en tunna. Aha. Ja, en tunna med frön. Ja, inte, ja precis. Cirka 5 000 kvadratmeter. Ja, precis. Lite småkul. Ja, verkligen. Mm. En annan grej som jag tänkte på, banko. Mm. Vad, ja, på den här tiden så hade vi faktiskt två olika riksdaler. Mm. Riksdaler Banco som nämns här, det är väl det de pratar om när det gäller köp av marken och det. Och så hade vi riksdaler Riksgälds. Och för enkelhetens skull så var inte de värda lika mycket. Riksgälds? Man hade Riksgälds. Alltså två valutor då? Två valutor, två olika riksdaler. Mm-hmm. Så att, och sen har man då bytt valuta några gånger och... därför är det nästan omöjligt att säga vad de här summorna står för idag. Ja, jag kan inte säga det i alla fall. Nej. Jag vågar inte med på någon gissning heller. Nej. Men tror du att 5 000, nu får du gissa då. tror du att 5 000 det var mycket pengar på den tiden? Ja. För idag så känns det ju ganska lite pengar för det var så mycket mark liksom. Nej, precis. Men det var mycket pengar då. Ja, men de säger ju här att det var ett underpris. Så jag vet inte vad mark kostar idag. Nej, men... nej. Men jag kan anta att det är väl relativt skäligt. Ja. Men som sagt, hur mycket det är värt idag, det vågar man inte på att säga. Men de här siffrorna som vi pratar om och som du berättar om, då, är de sanna? Liksom, har de här gårdarna sålt den här marken? Det här är absolut sant, ja.
Det är sant. Det var vad de gick för, ja, precis. Det var häftigt. Mm. Jag blir lite nyfiken, vad kommer hända med Anders nu? Alltså när man har gjort en sån här grej mot kronan. Nu har de ju kommit på Anders här, och det här är ju ett mycket allvarligt brott. Mm. Det är ju brott mot rikets säkerhet, så att jag tror att straffet för Anders, det blir nog hårdare än fängelse. Mm. Och vad innebär det då? Ja, han kommer då ställas framför en vall och få bli skjuten helt enkelt, avrättad. Åh fy! Skulle jag tro. Alternativt så blir han hängd. Ja. Det var det man hade att välja på den tiden. Vad önskar du? Skjuten? Jaha, men gud. Då får vi se vad som händer i nästa avsnitt då. Ja. För att, det är spännande. Det är väldigt spännande. För att någon slags konsekvens måste det ju bli. Absolut, i alla fall. Ja. Absolut. Det lär ju bli något allvarligt. Ja. Det här gör mig liksom inte ostraffat. Nej. Det kan ju slå fast. Ja, precis. Ja, och det blir upp till bevis i nästa månads avsnitt som vi släpper i maj. Mm. Mm. Sista fredagen i maj. Sista fredagen i maj. Ja. Ja. Så stort tack till Ödegårdens entreprenad än en gång för sponsringen. Tack så mycket. Tack så mycket. Vi ses i maj. Ha det gött. Hej då. Hej då. Hej då.